2018 var en väldigt varm sommar. Varm och skön sommar. Och i juli så ringde det en mormor och sa att mina barnbarn har bränt sig så illa på några små maneter som finns här. På insidan av Orust och Körn. Och jag blev lite intresserad av detta. Vad var det för maneter? För hon beskrev dem för mig som väldigt, väldigt små och väldigt brännande. Så jag åkte upp dit och började samla in dem här. Mest för att jag var nyfiken då som forskare är. Man vill ta reda på saker. Jag hittade i litteraturen att det här var förmodligen den här klängmedusan då. Som har funnits tidigare någon gång men inte bränts förut. Klängmedusorna håller till i de ålgräsängar som forskare i Bohuslän nu jobbar med att restaurera. En klängmedusa är inte större än en tumnagel, men den bränner värre än en röd brännmanet. Det finns rapporter om att djuret har funnits i svenska vatten sedan 1920. Men 2018 var första gången det rapporterades att någon i Europa hade blivit bränd av medusan. Och det hände just här, vid lilla Askran. Kort därefter brände sig även Björn. Och han märkte att det kändes annorlunda mot när han tidigare har blivit bränd av maneter. Då gjorde det ont. Och jag, vad är det här liksom? Så brukar inte det vara. Jag är inte känslig för röda brännmaneter så jag brukar inte få några större reaktioner på dem. Vi är alla olika känsliga. Så jag tänkte inte så mycket på det då. Men sen så började det göra mer och mer ont. Och den natten var ganska obehaglig. För då hade jag ont i kroppen och kände verkligen av det här giftet som jag hade fått i mig. Det är mycket ovanligt efter att man har bränt sig på röd brännmanet. Att man får allmän symptom där man känner sig påverkad och sjuk. Men däremot lokala symptom är vanligt. Och de brukar också vara ganska milda när det gäller röd brännmanet. När vi såg skador efter klängmedusorna då så var det ju mer allmän symptom. Forskare är noga med att kalla klängmedusan för just en medusa. Fast den ser precis ut som en manet. Och medusa är ju namnet på en sån här frisimmande klocka. Ja, den klassiska manetutseendet och så ser den här ut precis ju. Och sen en lite speciell egenskap och sen är att på tentaklerna så har de som sugkoppar. Det har inte vanliga maneter eller andra maneter. De är för att kunna suga sig fast eller klänga sig fast då på sjögräs. Och därför kallas den för klängmedusor. Ålgräsängen i Bohuslän är ett av de få restaureringsprojekt i Sverige som har lyckats. Och därför var dykare där i somras för att plocka skott till en annan äng. Men de var tvungna att avbryta arbetet eftersom de också brände sig. Av en olycklig slump så valde de att plocka skotten från just den här ängen där klängmedusorna finns. För att plantera på ett ställe som är också precis i närheten där. De är för man är ju samtidigt försiktig så man inte skadar ålgräsängen i stort utan man plockar skott för hand. Och det är klart, finns det då klängmedusor där så är ju risken väldigt stor att man bränner sig när man gör det här jobbet under vattnet. Och det gjorde de här dykarna som samlade in ålgräs. De brände sig. Att visa hänsyn till främmande arter när man sysslar med restaurering är inget forskarna har tänkt på tidigare. Det har helt enkelt inte behövts. Per Moxnes är forskningsledare för projektet i Lilla Askran. Att det här är en till sak man får lägga till i den här handboken för att hur man ska restaurera. Att man får se till att det inte finns några invasiva arter som man kan flytta. I det här fallet, för det är ju, vi plockade där borta och en kilometer längre bort planterar vi. Här kan man väl säga att det spelar kanske inte så stor roll för att de är ju ändå maneter som kan driva omkring. Och man har sett att de finns i de här naturliga ängarna. På andra sidan redan naturligt. Men det hade varit olyckligt om vi hade flyttat dem därifrån längre bort. Och då kanske vi kunde ha hjälpt den här maneten att sprida. Björn är säker på att klängmedusan som finns i Bohuslän är annorlunda mot den som har observerats tidigare. Den påminner mer om den art som finns i Stilla havet. Där man vet att klängmedusan bränns. Och samtidigt som det rapporterades om brännande klängmeduser på den svenska västkusten så fick man liknande rapporter från andra sidan Atlanten.
så hade vi nätverk, så vi kände till andra forskare i världen som också höll på kanske lite mer specialiserat just på de här djuren i USA. Och vi hörde av oss till våra kollegor där. Och de hade faktiskt precis samtidigt börjat få den här giftiga formen också av klängmyndigheten, clinging jellyfish som den heter på amerikanska, utanför den amerikanska östkusten. Så då drog vi igång ett forskningsprogram, eller projekt, där vi började samla in då, både i Sverige och på andra platser, och ta DNA-prover på dem. Många vill kalla den brännande klängmedusan för invasiv, eftersom det är en främmande art och den inte har funnits här tidigare. Men det räcker inte för att klassa klängmedusan som invasiv. De flesta arterna vill ju sprida sig. En främmande art har vi flyttat på, medvetet eller omedvetet. Om den sen då dessutom ställer till problem, orsakar problem i sitt ekosystem, då får den liksom nästa klassning och då blir den invasiv främmande art. Och klängmedusorna har ju inte visat sig vara problematiska än så länge. Vi bränner oss på dem, men de har inte visat ställa till några problem i ekosystemen. Så man kan inte riktigt säga att de är invasiva främmande arter. Men som tur är så sprider sig inte klängmedusan så snabbt. Det är svårt att veta om det är till någon tröst för lokalborna. Och än vet man ju inte med säkerhet hur klängmedusan ens har hittat till lilla Askeran. Men boende i området har sagt att vid ungefär samma tid som den brännande medusan dök upp i vattnet så hade ett utländskt lastfartyg ankrat utanför viken. Och där skulle det kunna finnas en koppling. Men nu håller vi faktiskt på och letar, för det kan man ju registrera och sånt hitta. Vilken båt var det? Men vi har inte kommit så långt än. Men det skulle vara spännande. Återigen, man vet inte om det kan ge någonting, men titta på den båten. Kan vi komma fram till vilken båt det var? Kan vi titta på vilka rutter den har haft? Ja, tänk om den då har varit i USA också, ungefär samtidigt. Det är en lång väg att gå, men man kanske kunde knyta ihop det också då med DNA-studierna sen och säga att de här platserna och de populationerna som finns där den båten har varit genetiskt lika. Men ja, vi kan hoppas. Hur klängmedusan har tagit sig till Sverige är fortfarande ett mysterium. Men om arten inte har funnits här så länge och den orsakar så mycket problem, borde vi inte då bara utrota den? Jag vet inte vad man skulle behöva göra. Tömma hela viken, det går inte. Problemet med många sådana främmande arter och kanske invasiva främmande arter, att har man fått in dem så att de har liksom etablerat sig i området, då är det väldigt svårt att bli av med dem. Och då, om det nu skulle vara så, nu spekulerar jag, att vi människor flyttar den hit, då är den ju en främmande art. Och då får man bara fundera på, och det är lite mer filosofiskt, moraliskt, har vi rätt att utrota en art eller inte? Skulle vi få in den röda brännmaneten nu och inte vara vana vid den, så skulle vi nog tycka att den var väldigt obehaglig. Men folk badar ju på längs hela västkusten fastän det finns gott om röda brännmaneter.